Ja, hej hej och välkommen till min kanal, det är jag som är Figgen och det här är Black Ops Battle Simulator där vi ska fortsätta med Just Modern Faction och se vad det finns för intressanta enheter här. Jetpack börjar... Oh, artilleri, jag älskar artilleri. Vi börjar med Mr. Jetpack här, som är utrustad med en granatkastare, en semiautomatisk. Han har även pipa och väldigt fina polisonger. Sandjet packar in här och det kommer nog bli svårt för den här lilla gruppen att göra någonting på faktiskt. Jag antar att han kommer flumpa iväg. Så där ja. Där har vi OP. Där har vi OP. Kanske long reload time. Oh, han kunde till med swoopa ner så där. Det är väl oh, där dödar han båda två med ett skott. Det där var OP Nisse. Cool kille med solbrillor på Roskilde. Nu har vi artilleri. Det här blir intressant. Då ska vi se. Det är... Det är någon typ av konstig pjäs. Det är en modifierad kanon på något sätt. Det är bra. Wow, my god. Han har i alla fall hörselskydd på sig. Det är bra. Se hur lång fire rate han har. Väldigt pricksäker. Inte jättemycket splash damage. Vi får se om man siktar på skulden här. Det är han som har egentligen tajtast grupp. Okej, det var en del splash damage. Träffar du rätt så träffar du väldigt rätt. Och här har vi flygande hobbitar. Det ser ut som, jag vet inte, 80-tal skate-reklam. I don't know. Så kan det vara. Här har vi Sword Drone. Ännu en drönare och den har någon typ av svärd på sig. Claymore ser ut att vara stora tvåansvärd. Och de hoppar in i varandra också så det kanske inte var så bra att ha flera. Men de lär väl bara åka in här och kötta på. Wow, de rusar framåt och sen så är det nog processen ganska kort med de här. Mycket kling och det är mycket klang. Och det var något som explodutta också. Ah, den här explodutta. Det är ingen Da Vinci inne i den där heller. Intressant. Det tyckte han att hämta en annan elefant. Och då blev det en machine gunner och här ser ut som en Browning 50 cal ungefär. Det är Tropic Thunder inspirerat kanske. I don't know. Klassiska Vietnam-hjälm, för i filmerna så har de spelkort och grejer i sig. Och jag antar att när han skjuter nu... Han var jättedålig på att skjuta faktiskt. Man skulle nästan vilja lägga sig ner med honom och sen... Han lägger sig ner faktiskt och skjuter. Fan, vad coolt! Det där var ju ascoolt. Det här är en av mina favoriter just nu. Jag visste inte ens att det gick att göra så i tabs. Bra jobbat. Fast den här är ingenting du springer runt med generellt om du inte är superstark. De är ganska tunga de där. Det är en ny sheriff i stan i alla fall. Kan vi anta att han har såna här... Han har ett avsågat hagelgevär och en revolver. Det har vi väl sett tidigare. Tror jag. Har du någon speciell... Han skjuter små... Bomber. Bom, bom. Och så space, då backar han. Okej, det är ganska tråkigt. Och sen long reload time. Ah! Jag tror han är ganska körd, va? Blå. Han skjuter liksom över dem liksom. Sluta med det. Så snyggt där, Bosse. Tjego boga. Tjego boga. Bang, bang, rang, boom. Headshot med tracker. Han ser jättedöd ut faktiskt. Och det är han faktiskt. Och sheriffen klarar sig där. Bomb launcher. Oh, den här var lite rolig. Det här var lite mer herpy derp grej. Han slänger iväg en... Han har en minigun där, ja. Okej, okay. Gatling gun. Det är en liten vev som sitter där. Fan, måste kolla in unit creator. Man verkar kunna göra helt sjuka saker nu. Han vet att det är varmt så han kan dricka samtidigt som han skjuter. Måste vi testa så här. Okej, okay, jag kunde inte skjuta med han. Vi ser vad han hittar på då. Ah, han sätter sig i den där och så kommer det bombpilar. I en ökande takt. Och det här var roligt. Det här gillar jag.
den var nice. Den här var riktigt intressant. Alltså det var inte så snygg och så, men rent användningsmässigt så var den ju ascool. Vilka söta små bomber. Ja. Den gillar jag. Minigun. Det är också ett vapen generellt som man liksom inte håller i händerna så här. Ni ser, det är en ganska stor pjäs. Jag brukar sitta bland annat på helikoptrar och flygplan. AC-10 har väl en 10 mm små mini, eller små jättekort, skitsamma, massa stora skott. Så skjuter väldigt snabbt. Jag vet inte varför den heter minigun, vet ni det? Så lämna gärna en kommentar. Och han försökte karatekicka där. Han slår till med vapnet också. Det är Lasse och det är Whippet. Och han får en grep rätt i armhålan. Men han lyckas skjuta och det är mycket hylsor. Sen har vi hovercar. Wow! Vad is das? Det är två stycken såna här hoverboards. Och sen är det någon typ av jättehjälm, tror jag. Och han ser riktigt ond ut, den här nissen. Lite framtung. Och han herpy-derpar som en dåre här. Och skjuter med sina två. Jag tror det är två MP5 och kanske. Det var det nog. Rattilerattatat. Det gick ju snabbt. Ja, det var intressant. Det ska vara intressant att se hur. Vi går vidare. Men jag tappade tråden helt. Här har vi en Tesla Gun som känns inspirerad från Command & Conquer. Det borde vara el i den här. Det var el i den här. Undrar också om då han har special skillar som börjar ladda ner sakta men säkert när han har någon närheten, och jag antar att han kommer typ explodutta om jag trycker på space. Alltså, space. Han sparkade bara. Okay. Jag är inspirerad också av Nikola Tesla. Som var en väldigt stor vetenskapsman. Back in the days. Från Serbien, va? Från början. Här har vi en APC då. Med en... De har tagit bort tankens kanon. Och så har vi en glad ryss här. Och vi får se hur han lyckas med det här. Den glada ryssen, han skjuter så mycket han kan. Och APC:n verkar mest köra på saker. En APC står ju för Armored Personnel Carrier. Alltså en trupptransportskjutafräs som har liksom pansar. Den var ingen rolig faktiskt. Här har vi Scorpion från Mortal Kombat, va? Scorpion är en klassisk karaktär. Och han har ju då kedjor. Mycket, det här var skitsnygg design faktiskt. Han säger ju get over here. Och så skjuter han iväg en skorpion skjutafräs. Och så drar han så där exakt. Han har nog, vad heter det, lite mycket närstrid här kanske. Men han klarar det väldigt bra. Harpuner är det just här. Han heter ju skorpion då, för det är som en skorpion sting. Här har vi en kapten. Kapten vadå? Kapten Kirk. Han har en saiga, va? Hagelgevär, automatiskt hagelgevär. Och han har även en flagga som gör att han kan boosta. Och han ser australiensisk ut nästan med den där hatten, tänker jag. Eller sydafrikan kanske, lite så här back in the days grejer. Och han kallade in också jävla missiler från himlen. Lite oväntat kan man tycka. Se på fonken. Här har vi Jason då, en klassiker. Seriemördare håller på att säga. Han är väl onaturlig mördare. Han har sin stora smörkniv där. Jag har inte sett några Jason-filmer, tror jag faktiskt. Är det fredag den 13 han är med i? För du har ju Jason och sen har du han Mike, han som spelar Austin Powers. Vad heter han? Mike Powers. Mike Moraine. Mike Tyson. Mike. Han heter Mike någonting här för mig i alla fall. Jag kommer inte ihåg vad han heter. Michael Myers! Så heter han. Och de är typ väldigt lika på något sätt. Fast olika.
har vi lite olika backstories, och dessutom så är det väl så att Michael Myers inte är övernaturlig på samma sätt som Jason är. Och du får möta ditt öde här, Balabard. Han ser nästan ångerfull ut. Ja. Cargo helikopter. Det här blir intressant. Wow. Oj. En airstrike av musslor. Väldigt herpy-derpy och imponerad ändå av att de har lyckats bygga ihop det här på något sätt. Det ser ut som en chinook. Som spammar musslor. Helt enkelt. Imponerad över att de har lyckats bygga ihop en helikopter. Det måste jag säga. Själva attacken, lite tråkig. Kära tittare, men där avslutar vi det här avsnittet. Och det kommer mer än två till på det här. Så då kommer vi ibland få se Godzilla och massa annat. Trevligt, eller hur? Kära tittare, tyckte du om det här avsnittet? Glöm inte att tumma upp det. Glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Och vill du kolla in spelet? Ja, då finns det en länk i beskrivningen. Och då slutar också mig. Tack så mycket för att just du har tittat. Ha en riktigt fin dag. Hej!